Hej och välkommen till Wake! Idag är vi på eCar Expo. Vi ska kolla in lite nyheter, lite gammalheter och bara lite sånt skoj som man kan se på en elbilsmässa. Häng med! Där gillar man ju! Eller hur? Skådas koncept 7S är ju, det är läckert, men det finns ju ganska lite förankring till verkligheten. Kolla, det finns ju inga B-stolpar. Krocksäkerheten är ju säkert lika med noll. Och de där stolarna, jag vet inte hur bra de håller säkerhetsbälten. Men ja, Skoda påstår en räckvidd på upp till 600 km. Jag skulle köpa den om den fanns. Nissan är här med sin nya Formel E-bil. Alltså, har ni kollat in de här? Helt otroliga! Det här är ju Nissans Formel E-bil. Och Formel E, det är en hel elektrisk serie som körs på gatbanor runt om i världen. De kör i Mellanöstern, de kör i New York har de kört tidigare, nu kör de i Portland i USA. De kör i London, de kör i Rom. Det är tät racing, det är gatbanor och nu så den här bilen, det är generation 3, det är nytt för 2023. Och då har de upp till 40% mer effekt och nu har de en topphastighet på över 300 km i timmen. Och har du inte kollat in Formel E så gör det. Jag tror till och med att det är gratis streaming. Och det är ju alltid enklare när det är mer tillgängligt, eller hur? Det här är ett koncept som verkligen tilltalar mig. Inte nog med att den har en bioskärm som kan fällas upp ur instrumentpanelen. Den har ju också liksom ett avtagbart tak med dragkedja. Och sen så har den, vad det ser ut som också, en så här avtagbar motorhuv. Vad kallar man det när liksom det inte sitter en motor där längre? Kallar man det motorhuv? Kallar man det frontlucka? Har ni förslag? Skriv gärna i kommentarerna. Det skulle vara kul att se. Volkswagen hävdar upp till 400 km räckvidd och än så länge ett koncept. Får vi se den i verkligheten? Jag hoppas det, men inte i det där formatet eller som den ser ut nu. Det brukar ju sällan vara så med koncept. Här sitter man ju nästan lika bekvämt som i BMW i7. Vi har ju faktiskt kört den och det kommer en film på den. Och den är ju helt sagolik. Konstigt vore det annars för en bil som kostar över 2 miljoner kronor. Men den har ju ett herrejösses batteri. Den har 544 hästar och den har all tänkbar lyx. Den går ju att skjuta i längsled. Det här är ju lite för nära för mina... Jag får sitta så här för jag har progressiva glas. Du undrar kanske vad läderklädseln är? Jo, det är så här att i riktiga lyxbilar så har du kashmirklädsel. Läderklädsel, det var sånt som chaufförerna satt på förr i tiden. När de satt ute och det fina folket satt inne i bilen för sådär 100 år sedan. Då hade man tygsäten. För det var ju läderklädsel. Det var ju någonting som man kunde typ spola av från smuts. Så det här med att man har skinnsäten som lyx idag. Tänk vad konstigt det kan bli. Typ som att rosa ska vara en tjejfärg och blått ska vara en killfärg. När det var tvärtom för 100 år sedan. Vad vi får för oss knäppa grejer. Den har självstängande dörrar, den har en adaptiv luftfjädring och det är typ en av de skönaste bilarna jag någonsin har kört. Det är bara synd att jag aldrig kommer ha råd med en. Nej, hur jag än räknar på det så kommer det aldrig hända. Men det roliga med den där det är ju att BMW vägrar kompromissa. De bygger den som elbil, de bygger den som ICE-bil, alltså med bensin V8 i. Och det gör ju att den har ju inga sådana här elbilsbrister egentligen som kanske Mercedes EQS har. Där det är lite trångt i baksätet. Utan här är det liksom, det är en lyxlimpa. Vill man ha uppmärksamhet så ska man ju ha en Skoda Enyaq RS. Det här är ju, den har precis slagit världsrekord i drifting på is, det är du. 299 hästar från ett 77 kWh batteri. Ja, det är väl nog färgen kanske som är det häftigaste med den här bilen. Du får akta dig. Du får akta dig. Vi ska filma. Vissa bilar är mer populära än andra. Det här är Mini Concept Aceman. Vi fick liksom putta bort folk för att vi skulle kunna få en bild.
Ja, en försmak på Minis kommande design. Vi kliver in här i bilden och tar en titt på den. Det är allt det där som man känner igen från Mini, den här stora runda displayen i mitten och de här lekfulla formerna, men samtidigt så är det nytt. Elektrisk, såklart. Såklart. Det här är det häftigaste på hela mässan. Alltså en Vision 74. Nu är inte det här modellen som går att köra, men alltså smaka på det här. 62 kWh batteri, dubbla vätgastankar, en kombinerad räckvidd på 600 km. 680 hästar, eller ja, 500 kW då, och 900 Nm. Det finns bilder på internet där den här kör och driftar på riktigt. Alltså, på riktigt. Jag hade väldigt gärna velat, jag har tjatat, jag får inte köra den. Ni får bli fler. Om ni blir fler tittare, då kommer jag få köra sådana här bilar. Men det kanske ni inte undrar mig. Jo, jag skojar bara. Men alltså det här är vad som gör också Hyundai till en av de mest spännande tillverkarna idag. Inte nog med att de slänger ur sig sådana här koncept, att de bygger bilar som Ioniq 5. Det är ju också att de faktiskt går att köra. Det här är liksom inte bara en museum piece, utan det är en riktig bil, bara inte den här. Det här är ingen riktig bil. Ja, nu ska jag gå och muntra upp mig själv någon annanstans. Rulla ut och rulla på! Snyggt byggt, fräsig kära! Min son Cassius, han älskar Mölemek, men det är 18-årsgräns idag. Så han får inte vara här. Men jag ska köpa en bok till honom i alla fall. Ja, men oj, oj, oj. Är det så? Tänds? Är det så att lamporna tänds? Ja, titta. Om man mollyoxar sig. Det är klart man ska ha en sån här i Mölemek-monter. Ja, jag har satt på batteri och växellåda och bromsar. Nu kan du bygga på resten. Jag trodde den skulle vara större. Det här är Polestar 3. Och den ska ju vara som en Volvo EX90, men... Jag trodde den skulle vara större. Men det här ser ju riktigt trevligt ut. Med ett grundpris på 970 000 spänn så är inte det här tänkt att vara någon volymmodell. Men det är tänkt att vara en familjefraktare i större storlek än vad tvåan är. Det här tycker jag är häftigt, den här spoilern som är här. Och sen här sitter ju den här Smart Zone. En högre nivå av assisterad körning. För någon självkörning är det ju fortfarande inte tal om. Jag gillar att den faktiskt ser mindre ut i verkligheten än vad den gör på bilden. Den ser himla svullen ut, men det är bra. Den nya tvåan står där borta. Här är den nya bakhjulsdrivna tvåan. Den ser ut som den förra, men det här är nytt. Och sen är det ju det också att de har ju gjort en bakhjulsdriven och så har de en större batteri och så har de mer effekt, vilket ger längre räckvidd. Men priserna är bara lite, lite högre. Och det är ju schysst. Ja, men nu är den bakhjulsdriven i alla fall. Tack! Är ni tillsammans? Nej. Nej, vi är inte tillsammans. Nej, men vi dejtar. Ja, ja, för fan. Det är god sämja. Det är god sämja. Rätta nu vad det här är för någon. Batteriet håller på att ta slut i ens kameran. Det säger du alltid. Ja. Det här är nästa modell. Ja. Vad är den heter? Nextdoor. Ja. Vadå, den har inget namn? Den har inget namn. Den har inget namn? Nej. Det är ganska spännande när man ser på den, för man, beroende på vilken vinkel man tittar på den, så kan man se Porsche Panamera av första generationen. Ja. Den här linjen här. Ja. Bakljusen, när man tittar från typ det här hållet så är det lite Bentley. Ja. Och sen så, om man står här framme och tittar på den, så är det lite Alfa Giulietta. Så det är en hejvild blandning av stilar. Och allting är jättesnyggt. Ja. Ja, men det sitter ihop. Man ser ju definitivt alfa-inspirationen på fälgarna. Så detta är nästa. Ja. Den kommer sluta på 2023. Ja, men vad har den? Berätta. Den har fyra dörrar. Den har fyra dörrar och den har bagagelucka med adaptiv vinge där bak. Okay. Den har riktigt fin interiör. Ja. Den har... Vänta. Nu ser man Porsche-blinkning. Kolla instrumenteringen. Och ratten. Och mittkonsolen.
Är batteriet samma som de här? Eller batteriet har jag inga specifikationer överhuvudtaget. Där blev vi jättebesvikna, jag vet. What? Vad ska jag göra? Jag vet inte ens vilka hjul den driver. Okej. Okay. Jag vet ingenting om batteri, jag vet ingenting om... Det är ganska spännande. Jag vet faktiskt ingenting om laddning och jag vet ingenting om vilka hjul som driver. Men vi kommer få reda på det. Vi efter kommer. Sommaren kommer. Ja, efter sommaren kommer det. Så håll utkik. Alltså det är ju... Man behöver vara en lite mindre person än jag. Eller jag ska inte säga mindre, kortare. För att sitta bekvämt. Men det känns riktigt ombonat och häftigt. Och Infinity-högtalare. Alltså det är ju... Det så här omedelbara intrycket av kvalitetskänsla är ju bra. Det här är tilltalande. Okej, vet du någonting om ungefär vilken prisklass den här kommer landa i? Nej, det vet jag inte. Ah, okay. Men typ runt 500. Fler frågor som jag inte vet. Vi siktar på 500 000. Runt där. Det är inte mina ord. Jag behöver lite energi för om jag ska hålla uppe den här tanken. Sen tänker jag att du satte dig i baksätet. Ja, men det är fullt där fram. Fisker Ocean är egentligen en ekvation som är omöjlig att få ihop. Du har en bil som är designad av en man som gav liv till Aston Martin DB9 och BMW Z8 från 450 000 kronor. Nu kanske inte den versionen har en räckvidd upp till 63 mil, men han var en pionjär som hade liksom återvunnit träd som var fiskade upp från havets botten i Fisker Karma. Kommer ni ihåg den? Den här räckviddsförlängda elbilen med en Chrysler-motor under huven. Här är också en man som tar liksom det här med hållbarhet på allvar. Den här byggs av Magna Steyr i Österrike. Det är ett bra ställe att bygga bilar. De har en anrik tradition av kvalitetsbyggen. Vi ska försöka få till en provkörning av Fisker Ocean så småningom. Säg till om ni vill ha en sån. Om ni inte bryr er så kan ni ju säga det också. Jag gillar den här. En rolig grej med det här Audi-konceptet Grand Sphere, det är ju dels att det har ingen ratt, men sen bilen ser ut som designen, Mark Lichte. Kolla på bild här så ska du få se att den från sidan så kan man se att det är Mark Lichtes bil. Här är det ju mer fokus liksom på att åka än att köra. Den här ska ha självkörning nivå 4, ratten kan fällas undan, bla bla bla. Framtiden. Alltså det blir inte pråligare än så här på den här mässan. Det här är en Hongqi ESH9. Den har 6 stycken säten. Och den har en grill som får en Rolls Royce att skämmas. Det här är kinesiskt prål. Hongqi har sålts i Norge under ett bra tag. Och vi har försökt faktiskt få till en provkörning. Vi var på dem tidigt under 2022. Och de sa nej. Så nu vet jag inte om vi vill köra den. Vill ni att vi kör den så kommer vi fortsätta ligga på. Men skriv det i kommentarerna i så fall. Ja, och där borta är Xpeng. De går vi förbi. Vi har ju kört en iWays. En iWays U5. Det står en sån där borta. Men det här är U6an. Det är typ samma bil, fast med en SUV-coupé-kaross istället. Den har ju en himla fräck inredning. Tre färger läder. Det ser ut att vara perforerat, så det är säkert ventilation i sätena också. Jo, men visst. Det här är väl trivsamt för någon som vill ha den här. Nu sitter det en kamera där också. Den behöver man tejpa över. Och för att vara en SUV-coupé så är ju, ja, titta, jag hade kunnat ta några centimeter till. Det är inte fiskan. Vad är det som händer? Var ska vi vara? Var ska vi titta? Vart vill de att... Alla med! Kom igen! Följ efter! Följ efter! Världens första standardracingbil för juniorer. Next Gen Cup. Det här är en NXT
1 tror jag den heter. För den får inte heta Mini eller BMW. Fastän alla delar kommer från Mini eller BMW då. BMW Motorsport till och med. Men de byggs faktiskt i Haninge. Det är du. Man vet att juryn är mutad när Jeep Avenger blir årets bil. Alltså den är pytteliten. Den är typ en Fiat 500 i Jeep-kläder. Vi ska ju såklart provköra den. Det kommer en provkörning senare i år. Men ja, vi ska köra den. Den här ska vi också köra. Alfa Romeo Tonale. Eller som engelsmännen säger, Tonale. När jag bodde i Paris på 90-talet så drömde jag om att ha en Smart. Och allra helst vill jag ha en Brabus Smart med soft top. Och på den tiden så fanns det någonting som hette Easy Car. Man kunde hyra en Smart för typ 19 euro om dagen. Och jag gjorde det och det var en perfekt bil att ha i stan. Men nu så har Smart växt och har 4 dörrar och ser ut så här. Säljstart i sommar och första leveranserna kommer väl i höst. Pris? I don't know. Ingen annan heller. Titta här. Mercedes EQB. Det var allt för oss härifrån E-Car Expo. Jag hoppas att ni kollar in snart igen på en provkörning nära dig. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Skriv i kommentaren vilka bilar du vill se en provkörning på. Och följ oss i sociala medier. Vet sånt som man gör nu för tiden. Hej då! But the thing, but the thing.